Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Ja, det är ju söndag och vi är fan törstiga, eller hur? Vi har pratat om det halva dagen nu för fan. Ja, nu är vi törstiga. Så nu kör vi. Vi kör bara rakt av. Hej. Hej. Det är ganska rund kropp, måste jag säga. I det rund... Vem har rund kropp? Eller... Ja, jag tittade ju på dig när jag sa det, men det var den här jag pratade om. Förlåt. Jag känner att den hånglade med din tunga, känner du det? Jag känner att det är en fin öl i alla fall, det ja. Gör och, ja. Ja, men det påminner lite om de här lite dyrare sorterna. Jag fick det av en kompis, pris oklart. Den är värd en del, känner jag. Alltså, ja, men alltså... Rent smakmässigt så känner jag att det är nog en sån där runt 25 kanske styck. Alltså, känner jag i alla fall. Ja, jag tycker att det alltså, när skummet försvinner, alltså, det, men jag tror ändå att den är så pass klockren att den är värd att köpa igen. Men jag måste nog acceptera mer. Alltså, spänger om det är Norn eller den här. Alltså, någonstans måste jag acceptera lite längre än att bara ta en klunk. Wow, det här var bra. Man måste känna in lite. Jag menar... Den smakar som en 4-8 ungefär, så jag vet inte. Lite tydlig beska bara som gör att den känns starkare. Smakar ganska svagt, ja. Den här är nog inte så stark. Nej, men någon från 4-7 eller 5 högt. Ja, 4,5 kanske. Men jag tycker att den har en mörk smak eller ton som gör att det påminner om att den skulle kunna vara en sak. Jag vet inte. Ja. Ja, intressant. Ja. Något nytt. Jag tror inte jag har druckit det här förut. En unik karaktär. Vad är det? Fläder? Rosmarin? Kan det vara det? Lite grape? Oregano? Nej, det är från köttbullar den var tidigare. Åh, det är ju pastasåsen det. Den är fin. Men det var inte den vi skulle prata om. Nej. Ja, du, nej, men jag känner men den här landar fint i gommen. Ger en betyg. Ja, det landar på en... Ja... Nej, men med tanke på att Norn ligger på en nästan femma för mig. Den här är nog en 4-5 det här. Ja, skulle säga samma. Det gränsar nästan till en full pottare, skulle jag säga. Ja, vad heter den? Jag har ju för fan glömt. Vad den heter så vi kan tipsa för. Ja, här. Pripps blå. Extra stark. 7,2. Vänta, sa du Pripps blå? Ja. Ja, jag känner mig redan lite full, ja. Ja, det är bara. Kör på bara. Den här 7,2, den hittar hem. Den gör det. Skål på dig, Åsa. Skål på dig. Skål på dig. Flicksnärta. Ja.